Året 1921 spelar Buster Keaton in stumfilmen The Playhouse. När den visades i Linköping satt min 21-åriga pappa, som då hette Harry Andersson, vid pianot i orkesterdiket. Mellan 13 och 30 så spelade han på Linköpings biografer. Sen kom ju ljudfilmen. I hans forna pianorum hänger en bioaffisch från 1924. Filmen var Love and Glory och den utspelar sig bland soldater som kallades just Zouaver. Zouaver med olika uttal om man berättar om franska legosoldater på 1860-talet eller arvtagarna i amerikanska inbördeskriget. Deras historia är lika brokig som deras olika infanteriuniformer. Fets eller turban, snirklat dekorerade jackor, vita eller röda äppelknyckar, byxor. Inte direkt kamouflagemode. Men de glänste som galanta stridstuppar vid parader, andra militära ceremonier eller som vaktstyrka, som i Busters film. Den här affischen hittade jag på en filmloppis sent 60-tal. Jag fick den för $75, vilket var ungefär 350 spänn. Sen dess har den hängt med på mina videografer och i studios. Jag har hittills förgäves letat efter filmexcerpter, men bara hittat en inte alltför vänlig recension av en filmkritiker som med svårighet läst sig igenom den myckenhet av textskyltar som ersatte den talade dialogen, då inte den vanliga, något överdrivna skådisgestiken sade allt. Zouaverna var kända för sitt mod och sin våghalsighet i krig. De började som svarta soldater från Nordafrika men vitnade allt mer som sekel skiftade. Den här filmen är lika svartvit som handlingen. Huvudpersonen Anatole är en trumpetare i ett algeriskt regemente. Hans fru rövas bort av en lokal rövarövding. Ett fritagningsförsök misslyckas och han beordras att blåsa till reträtt av sitt Zouave-regemente som väntar i buskarna. Men han ger signalen attack istället. Och några, enligt recensenten, usla stridsscener följer. Inte blir det bättre när filmen förflyttar sig till första världskriget och dess bataljer. Trumpetaren Anatole dog ju tappet i första avsnittet, men frun togs över av polan Pierre som nu kämpar för kärlek och ära. Längs fransk-tyska gränsen. Love and Glory. Det var inte ovanligt att filmer begåvades med olika affischer på den tiden, ibland om den första inte lockade tillräckligt med publik. Nåväl, filmen må ha varit usel, men affischerna var som alltid på 20-talet mästerverk. Kom filmen till Linköping? Ja, här får jag forska vidare. Återkommer.